Hej på jer och välkommen till en ny video av Spela med mig barnleksaker. Idag har jag kommit på något roligt. Vi har ju den här ormen här som jag har redan visat för er. Och den vill jag beklä helt och hållet med silkkläd. Den blir alltså riktigt färgglad idag. Och om man vill kan jag ta bort den läraren sen igen. Jag gör det bara för skojens skull. Och ni kan vara med. Jag tar alltså en del av min silkkläd, plattar till den ordentligt och börjar längst bak. Lindar runt det lite. Och sen börjar linda runt det. Så. Sen pressar jag åt den här. Och sen kan man rulla det lite mellan händerna. Så att man får en fin yta. Och sen väljer jag nästa färg. Blå och orange är redan använt. Nu fortsätter jag med grön. Och enklast är det om man gör en lång, smal remsa så går det jättebra att linda runt läran. Och om det river i sig så kan man bara sätta på det igen. Och sen, som jag visat redan, så trycker man åt det hela, rullar det mellan händerna. Efter ett tag har jag överdragit hela ormen med silkkläd och jag tycker att den ser helt fantastisk ut. Innan man leker med den nu behöver man låta silkkläd torka. Om man har det så här tunt så tar det inte så långt, kanske 2 timmar. Sen kan man leka med den. Och som jag redan sagt så kan man ta bort läran sen igen. Det är inte för alltid i alla fall. Man kan också lämna kvar den hur man vill. Det man behöver ha koll på att delarna inte rör vid varandra. För om läran rör vid en annan del lära så fast så torkar det ihop och fastna, menar jag. Ja, vad tycker ni om min idé? Skulle ni också göra någonting sånt här? Eller kanske någonting, eller beklä någonting annat med silkkläd helt enkelt? Skriv det gärna i kommentarerna. Vad tycker ni om min urn? Ge mig en tumme upp. Prenumerera på vår kanal. Titta in i våra andra videos och jag hoppas helt enkelt att vi ses nästa gång igen. Hej då!